I norska lyxfällan har de helt sjuka problem. Alltså det var en kille, en 19-årig kille som hade sms-lånat ihop till en Tesla. Han är ju king. Alltså han är ju... Eller han är ju dum i huvudet, men han är briljant. Han borde ju vara på tv varje dag. Och de frågar honom så, hur fan tänkte du? Och han var så, nej, jag ville ha en sån. Och sen sa han på riktigt, och så spar man ju in en del på bensinen. Briljant. Egen tv-kanal till den killen, nu. Älskar honom. Sen är coolt i norska lyxfällan, de löser problemet varje gång. Det gör vi inte i Sverige. Här är det lite så. Familjen i Johansson, ni har en 500 000 i skulder. Så nu ska vi ha en loppis. Och sen har de en loppis. Och så är det så. Wow, vi fick in 860 kronor. Och ni har inga grejer hemma. Vad bra att det löste sig, du. Jävla konstigt. Norska lyxfällan är helt sjuka i huvudet, för de har inga gränser. De gör vad som helst som krävs för att lösa problemet. De kan vara så, familjen Johansson, ni har en 500 000 i skuld, så vi har sålt barnen. Vi har sålt barnen. Ja, vi har sålt dem till en klädfabrik i Bangladesh. Och du, Ilse-Marit, du ska bli som gateluder och sälja kroppen din på Oslos gator och torg. Ja, väldigt bra program i alla fall. Lyxfällan, glöm inte det.